kör Eddie Berglund en jultomtelyftning och i vänster näve är det jultomte. Han har julmössa på huvudet. Varsågod, kör nu. Kolla, dessutom julgran i bakgrunden här. Jubilera så sträckte sig lite grann och det är lätt än när man har hel jultomte i näven. Bra Berglund! Jag har sett fart på henne. Andas. Ja. Håll den där.